Men om du ska sammanfatta lite vad den här filmen handlar om och vilka man träffar i den här filmen. Vilka olika personer träffar vi i den här filmen? I början av filmen så möter vi Johanna och hennes familj. Johanna berättar lite om hur hon lever med man och många olika barn och syster och mormor och morfar och ungefär hur deras vardagsliv ser ut. Vi möter Fatima Hassan som är en enastående och ensamstående fyrabarnsmamma i Uddevalla som berättar om lite om sitt arbetsliv, lite om föreställningar hon hade innan hon kom till Sverige och hur hennes vardagsliv fungerar idag. Vi möter Paul Paulsson som är narkosläkare och lever tillsammans med en annan läkare. De har två barn, fyra höns och en katt om jag inte minns fel. Just det. Han lyfter framför allt frågor om hur man får livspusslet att gå ihop om man är två arbetande föräldrar som ska få liksom vardagen att fungera. För i Sverige är det väldigt vanligt med ett tvåförsörjarsystem. I många länder så är det ju en som arbetar och en som tar huvudansvaret hemma. I Sverige är det ju mer vanligt att två vuxna arbetar och att man så gott det går delar på ansvaret för hem och barn och den ruljangsen. Just det. Jag tror Precis. Ja, det var det. det var det. Men om vi ska börja från början där, så vad hette hon så? Susanna hette hon, va? Johanna. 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 Så den första kvinnan som pratar där i filmen heter Johanna. Och hon berättar ju ganska mycket om vad de gör som familj. Så har du lust att sammanfatta det lite, vad hon berättar? Ja, hon berättar ju framför allt om hur deras sociala umgänge ser ut. Att de umgås mycket syskon, mormor och morfar, att deras umgänge kretsar ganska mycket runt mat. Nu hör jag att det blir rundgång här. Är det din telefon som är igång? Nej, det är det inte. Vi Nej, borde vad nog tror ha hörlurar egentligen, men jag har jag. hörlurar hemma så att. Ja, okej. I alla fall, de lagar mycket mat tillsammans. De spenderar mycket tid i naturen och ja, de åker på weekendresor tillsammans och de är en ganska stor familj och öppen familj och har ett ganska, vad ska man säga, brett nätverk av människor som kommer och går. Det vet jag eftersom att jag känner Johanna personligen. Anledningen till att hon är med i filmen är att de representerar ändå en ganska vanlig familj när det kommer till umgänge. Att det är ganska vanligt i, om man säger normsvenska familjer, att man hänger tillsammans, man äter tillsammans, man gör ofta någonting när man umgås ihop. Det är vanligt i normsvenska familjer att man liksom, när man ska umgås med kompisar eller släktingar så säger man, ska vi åka och bada? Ska vi ut och plocka svamp? Ska vi och så vidare. Man hittar på mycket aktiviteter tillsammans. Anledningen till att jag lyfte upp det här just nu, det är att jag själv har levt tillsammans med en man från Syrien och med hela den kulturen och allt vad det innebär. Och vårt umgänge kretsade snarare runt vad ska vi äta eller var ska vi äta? Det var väldigt mycket mat och mycket liksom kök och mycket så. Så att det är bara för att lyfta upp lite kulturella skillnader, vilket ju är väldigt roligt att förstå sig på. Absolut. Nu sa du ordet normsvenska två gånger, så vad Ja. menar du med det? Hur ska jag förklara det? Om man säger medelsvensson, en ganska vanlig svensk familj.
en sån typisk en typisk familj som man ofta ser i tv-serier. Så kan man säga. Jag håller på det här är inte ideal, utan det här är så här genomsnitts-svensk. Jag fattar. Men okej, okay, så att det du sammanfattade där, det var att man gör saker tillsammans, de är ute mycket i naturen och de umgås mycket med familjen, sa du. Du berättade lite om det här med den syriska mannen, men liksom, känner du igen det sen tidigare så här, eller liksom, liknar ditt familjeliv på vissa sätt Johannas, eller är det annorlunda, eller ja? Mitt familjeliv, jag umgås inte lika tätt med min ursprungsfamilj eftersom att vi är spridda över hela landet. Jag är inte född på den orten där jag bor, utan jag bor långt ifrån mina föräldrar, långt från min farmor, långt från mina syskon. Så att jag har ju fått bygga min umgängeskrets här. Lokalt, och likaså mina vänner också spridda över Sverige, över Europa, över världen. Så jag umgås inte lika ofta med min ursprungsfamilj. Däremot så har jag personer som jag umgås med på ungefär liknande sätt. Att vi äter middagar tillsammans i vardagen, att vi träffas på helger och gör saker tillsammans. Ganska typiska familjeaktiviteter, som att vi plockar blåbär och vi badar tillsammans och klättrar i berg och sådär. Du själv då? Det jag kände igen mest var det här med att vara ute i naturen. Så var ju min mamma och pappa väldigt mycket. De tog med oss ut i naturen. Så att det försöker jag ändå göra med min son mycket, och jag har kanske en kompis framförallt som vi brukar hitta på just den typen av aktiviteter tillsammans. Så det är ju någonting jag har fått från min mamma och pappa, precis som hon pratar om i filmen där, att jag har liksom gått i arv det här, var ute i naturen och sådär. Däremot känner jag inte riktigt lika mycket igen mig i det här att liksom, jag träffar ju min mamma och pappa, men jag har ingen annan släkt jag umgås regelbundet med. Och om jag träffar min bror så träffar jag honom alldeles för sällan till att börja med, men själv i så fall. Mer att vi går ut och tar en öl eller en promenad eller någonting. Det är typ det vi gör. Och ganska sällan som vi är med det här liksom, att äta middag tillsammans och sånt. Så det är säkert vanligt som du säger, men vi är med nog så här, i min familj, vi är ju bara tre. Och vi är nog mer att vi umgås med våra vänner på varsitt håll i första hand. Okay. Att vi har liksom lite olika så här, lite olika intressen, lite olika bekantskapskretsar, och tycker inte det är jättekul att bara sådär slöhänga med varandras kompisar bara för sakens skull liksom. Nej, precis. Kanske. Eftersom det inte finns så mycket tid att vara social, så väljer vi hellre liksom att umgås med våra vänner i första hand. Mm. Ja. Generellt sett. Ja, var det något annat där? Hennes familj var ju lite icke-vanlig eller icke-normativ. Jag måste slänga in en kommentar bara här. Man ser inte det, men det är Mohammed Noor som kommenterar där. Vovve, Volvo, villa. Jag tyckte det var lite roligt bara. Ja, det där är typiskt liksom, Volvo, villa. Ja. Det är symbolen för en medelsvensson, för en extremt normal svensk. Jo, men det att hon sa att hon hade en 9-åring som var, vad kallar det, de var familjehem åt en 9-åring. Ja, precis. Vad betyder det? Familjehem innebär att det finns en pojke som har haft svårigheter i sin ursprungsfamilj, så att då bor han hemma hos dem istället för hos sin biologiska familj. Han är placerad hos dem och bor och lever hos dem som om han vore deras son då. Så han är fosterbarn då, är det samma sak eller? Ja, det är samma sak. Okay. Och sen var det en kille till de tog hand om som var 22 år gammal. Ja, Shoaib, han är 21-22 någonting, och han bor inte tillsammans med dem, men han lever med dem i
i väldigt hög utsträckning och de har fungerat som ett stöd för honom. Och ja, han fungerar som ett stöd för dem också, för den delen. Så det går ju åt båda hållen det här. En jättehärlig kille. Mm. Okay. Mm. Ja, är det något mer att säga om Johanna eller är vi nöjda där med den delen? Nej, men det var ju liksom ett, som någon nämnde här, det var lite exempel på Vove, Volvo och Villa. Och jag tror att jag är ideellt engagerad i lite olika verksamheter, föreningar och nätverk och sådär, möter och har mött de senaste 10 åren väldigt många människor från olika bakgrunder och kulturer. Och det finns ju en bild av svenskar ibland att vi är ganska sociala, att vi inte liksom tar hand om varandra i familjen, att vi inte värnar liksom familjebanden eller våra äldre. Och den bilden rimmar inte jätteväl med verkligheten, är min erfarenhet. Nu använder du språkorden. Vad menar du? Rimmar inte med? Den stämmer inte så väl med hur många faktiskt lever. Att, de flesta svenskar tycker väldigt mycket om sin familj och sina familjemedlemmar. Och även om man inte tycker om dem så står man ut med dem och upprätthåller familjebanden på olika sätt. Men det ser såklart olika ut i ett land där, som i Johannas fall eller som i mitt fall, där liksom de vuxna jobbar liksom, en stor del av dygnet. Man umgås på ett annorlunda sätt helt enkelt. Man kanske utnyttjar helger och semestrar mer till umgänge och inte lika mycket i vardagen. Och det är ju på grund av tiden. En annan aspekt är ju att i Sverige så ägnar vi oss ganska mycket åt organiserad fritidsverksamhet. Många är engagerade i föreningsliv. Och föreningsliv kan ju vara ideellt engagemang som jag själv är engagerad i olika typer av volontärarbete eller hjälpverksamhet. Men det kan också vara liksom idrottsverksamhet, kulturverksamhet. Ja, vad ska vi ta som exempel med? Finns tusentals. Ja, det gör det. Ja, men som scouter och natur och miljö. Och, ja, det finns otroligt mycket. Och vi är ganska unika i Sverige på det. Att vi är väldigt engagerade. Vi har över 200 000 föreningar i landet. Så de flesta i liksom, svenska familjer har någon form av engagemang eller medlemskap i en förening. Jag måste fråga en sak, för det där säger man ju hela tiden. Det brukar folk svara i Tjena Svenska också, att bla bla, hur ska man träffa folk, gå med i en förening. Men jag känner inte igen det. Jag var med i förening när jag var ung, men jag har inte tid med det själv. Jag har inget direkt intresse av det och jag kan inte säga att jag direkt känner. Ja, du säger att du är det då, men jag känner ingen som liksom verkar liksom ha en förening som det viktigaste, liksom, ja, som en viktig del av sitt sociala liv, utan jag tycker folk mer verkar hänga med vänner de har lyckats träffa fram till nu, och nu är det mer liksom så här, man har sin familj och man har sina barn och så har man några vänner och det är de man umgås med. Så är det verkligen sant det där med att föreningarna är så viktiga för det sociala livet, eller är det bara något man säger? Nej, men det är viktigt och man kanske inte tänker på det i vardagen, för att den här fotbollsklubben som barnen spelar i, eller när man lär sig spela ett instrument, eller när man ska dressera sin hund, eller när man engagerar sig i ett politiskt parti och så vidare, då är det föreningar i bakgrunden som har gjort det där engagemanget möjligt. För skulle det drivas av företag, då skulle du betala tusentals och åter tusentals kronor för att kunna göra de där aktiviteterna, och så är det inte i dagsläget, för att den här typen av aktiviteter bygger på ideellt engagemang i föreningsform. Mm. Så allt från ridskolor, handbollsträning till liksom
till och med vissa strandföreningar skapar förutsättningar för att du ska kunna göra vissa saker nästan kostnadsfritt. Det är inte kostnadsfritt, det är en överdrift. Men jämfört med vad det skulle kosta om det var en privat aktör som står bakom, så är det väldigt förmånligt och uppbyggt av föreningsverksamhet. Absolut. Så på det viset så är Sverige föreningsdrivet. Jag har en fråga där också. Bara en kommentar innan jag tar den. För att ibland undrar jag om vi ger folk lite falska förväntningar. För att jag är med i en förening för att min son rider. Men det finns inte en chans att jag skulle få nya vänner där. Det händer ju inte liksom. Så att jag är med jo, det kommer hända. Nej, det kommer inte hända. Och jag är inte intresserad av det heller. Men det kan hända, Kalle. Det händer mig. Ja, absolut. Ja. Men ibland är det. Här har vi en. Jag tycker att när man har barn blir det lättare att komma in en förening. Vad tycker ni? Vad säger du om det? Ja, jag håller ju med där. Och vi kan ta det här exemplet med ridskola då, som min dotter. Hon blev väldigt intresserad av hästar för några år sedan. Och så började hon rida i en ridklubb en bit härifrån. Och jag satt på läktaren och frös. Tillsammans med andra föräldrar, och så började jag prata med de här föräldrarna efter ett tag, och minst en av dem har jag kontakt med idag. Och det här hänger ju mycket på en själv också. Jag menar, jag hade inte behövt prata med henne. Det är många som sitter och tittar i mobilen hela tiden eller sådär, men man kan börja prata med människor, och det är lättare om man har någonting att prata om. Titta på den hästen, och den där var busig, och det där är en bråkstak och så vidare. Men nu är ridning ett dåligt exempel, för det är så dyrt så det kanske man inte ska ta. Men man kan lyfta fotboll. Jag har 5 barn kan jag säga. Och en av dem spelar fotboll. Det har blivit en dyr sport det också. Men där tvingas man ju vara aktiv som förälder. Man ska tvätta t-shirt, så man ska köra barn hit och dit, och det behöver samordnas. Man hämtar och lämnar, och då pratar man och kommer i kontakt med andra föräldrar. Min äldsta son är med i en cykelklubb, mountainbikeklubb, och det är samma sak där, att man hämtar och lämnar, och ibland är det tävlingar, och då behöver man vara funktionär och hjälpa till. De flesta barn i Sverige går på simskola. Och då behöver man som förälder sitta med vid sidan av. Och där tycker jag att de flesta är ganska pratbenägna. För det är inte så roligt att titta på någon som simmar fram och tillbaka i 40 minuter. Ja, just det. Mm. Men jag är nog sådär typ. Så jo, jag tycker att det blir... Ja. Menar, jag lär inte känna folk i föreningar, för jag är inte intresserad av det. Det är därför. Nej, precis. Okej, men... Får jag säga en sak till om föreningar då? För jag tycker ju att ideell hjälpverksamhet är ett av de bästa sätten att komma i kontakt med andra människor, oavsett om du är svensk eller nysvensk eller vad du nu definierar det som. Jag har jobbat ideellt i olika typer av hjälpverksamhet i 10 år, 15, 16. Ja. Och hela mitt nätverk är uppbyggt runt de människorna som jag har mött därigenom. Så är det verkligen. Så jag slår ett slag för föreningslivet och ideellt engagemang. Vi har kanske lite olika perspektiv på det här, men för att knyta sociala band så är det. Vi måste ju inte vara överens heller. Jag det kan vara värt för att alla, det är ju liksom standardsvaret på hur man lär känna folk i Sverige. Så därför tycker jag det kan vara bra. Ja, precis. Och det är många andra standardsvar. Och det kan vara bra att ge en liten motbild till det. Att det kanske inte är som att man är misslyckad om man kommer till en förening
och märker att man inte passar ihop med någon till exempel. För det är min så här erfarenhet att jag pratar med folk och sådär, men det är ju, jag har inte träffat folk som jag har känt att åh, men den där vill jag liksom utöka kontakten med eller lära känna bättre så att säga. Så kan det ju också vara, menar jag. Det är ju inget automatiskt. Ja. Nej, det är det inte. Men just det här med att engagera sig i någonting. Mm. Till exempel i träna svenska. Man kan bli volontär här. Du och jag blev ju kompisar till exempel. Det hade vi troligtvis inte blivit utan träna svenska. Absolut. Men vi skulle liksom prata om familjeliv var ju tanken egentligen. Så om vi går vidare efter den här Johanna. Så nästa person vi träffade var egentligen två lite om vad det här. Fatima och... Vad hette hon, förskolläraren och rektorn? Just det, Maria Arvidsson hette hon. Ja. För de Fatima pratade först. De pratade lite om samma sak. Mm. Berätta. Fatima lyfte frågor om föreställningar, fördomar som hon hade om Sverige och familjelivet innan hon kom hit. Bland annat att hon hade fått höra att i Sverige så bestämmer barnen allting och i Sverige så är det kvinnornas land och man får göra precis som man vill och allt är fritt och inga regler finns och så vidare. Och Maria, förskollärare som träffar ganska många föräldrar då, genom verksamheten, hävdar ju bestämt att så är det inte, utan i Sverige så har barnen mycket riktlinjer och regler att förhålla sig till. Men ramarna sätts oftast i samspel med barnen. Det vill säga att föräldrarna har en idé om vad som är okej och vad som inte är okej att säga och göra. Men man kommunicerar det på ett väldigt mjukt sätt. Att man resonerar och ältar och tjatar och pratar tillsammans med barnen, snarare än att man liksom dirigerar och sätter hårda regler så. Ungefär. Mm. Precis. Känner du igen dig i det? Ja, både och. Jag är ganska sträng som förälder faktiskt. Jag har ganska sträng. Jag är så här, jag vill ha ganska tydliga rutiner hemma kring vad som är okej och inte okej. Till exempel med liksom vardagsrutiner, att vi går upp en viss tid och vi lägger oss en viss tid. Vi äter mat tillsammans. Vi hjälps åt hemma som familj. Det är liksom inte bara jag som gör allting hemma bara för att det är jag som är mamma. Som sagt, jag är ensamstående med 5 barn och det kräver liksom sin organisering. När man har ätit så plockar man undan sin tallrik och gör de inte det så påminner jag om det. Så att tydlighet, ja. Jag funderar på samspelet med barnen. Ibland så är det klart att jag säger ifrån väldigt tydligt att det är absolut inte okej om barnen börjar bråka och putta varandra eller något sånt där. Det här gäller ju framförallt de små barnen då, som är 3 och 4 år. Där får man ju vara väldigt tydlig och säga till så att de verkligen förstår vad man menar, men sen också förklara tydligt varför man inte kan putta. Förklara att man måste prata och berätta vad man vill. Sådana saker. Det tycker jag att vi generellt sett är väldigt duktiga på i Sverige. Att prata med barnen och kommunicera våra tankar, viljor och behov. Jag känner igen det hon säger på något sätt. För att jag försökte förklara, jag fick ungefär samma fråga av en intervju av en polsk tidskrift. Vi pratade lite om det här med respekt. Mm. Och jag tror kanske att, jag vet inte, men jag tror kanske att det är en mer traditionell syn på respekt för föräldrar är ungefär lika med lydnad. Lydnad att, och att man ska vara lite rädd nästan. Ja.
Och det tror jag väldigt många i Sverige föräldrar nu inte riktigt tänker på när de menar med respekt, utan det snarare handlar då om att liksom, som du var inne lite på det, att man vill liksom att barnen ska hålla med om hur det ska vara på något sätt. Inte bara blint göra som mamma eller pappa eller någon säger, utan mera liksom på något sätt, man, lite som hon pratar om i filmen också, diskutera sig fram till på något sätt att du ska hålla med mig om att det är bäst att vi gör så här. Det kan ju också gå till överdrift ibland. Men, ja, men det kan också vara fint för att det liksom blir mer en slags dialog och ett någon typ av samtal kring hur man ska behandla varandra och hur man ska göra. Och jag tror också att ganska många, i alla fall som jag känner, skulle nog säga att om man är rädd och lyder, det är inte respekt, utan respekt lär man sig genom att själv bli respekterad på något sätt. Så att om man själv blir behandlad som en människa som är värd att lyssna på, vars gränser är liksom värda att respekteras, då kommer man också utveckla en respekt för andra. Jag tror att ganska många svenska föräldrar har någon typ av sådan teori. Och vi får en uppfattning. Vad är lydnad? Ja, det är ungefär att om jag säger gör så här, så gör du det. Då lyder du mig. Det är att lyda. Så till exempel i militären, om du är en soldat, så ska du göra som din chef säger. Det är att lyda. Och det har varit viktigt även i Sverige förr i tiden, men jag tror inte att lika många lägger vikt för det längre. Att man ska göra som mamma eller pappa säger utan att tänka efter. Och sen fick jag en kommentar till här. Att generellt har nog barn i Sverige en starkare ställning i familjen, skriver Ulrik. Ulrik Jansson, är det någon du känner? Ja, vi känner varandra via Facebook faktiskt. Precis. Hej. Och sen var det någon som skrev belöningssystemet används ju också vid uppfostran. Och det här används ju lite olika faktiskt, för en del belönar ju till exempel det här med att barn ska hjälpa till hemma. Om man hjälper till med vissa sysslor så får man veckopeng till exempel, och om man tvättar bilen och bäddar sängen så kanske man får lite mer pengar eller får betalt för det. Jag använder mig inte av den typen av belöning, utan veckopeng har mina barn, eller månadspeng. Och sen så förutsätter jag att vi hjälps åt med annat hemma. Så att deras bidrag till våran gemenskap och våran vardag, den är inte betingad av att de får godis eller någonting. Pengar och godis, det får de ändå. Precis som jag. Nej, jag håller med. Men jag vet att det finns folk som gör så. För mig är det en jättekonstig tanke att man skulle liksom, ja, men typ ge pengar eller någon typ av förmåner. Å andra sidan, för min egen del så är jag nog också lite, alltså jag har ju bara en son. Jo, det var lite intressant tycker jag, för du sa att du har 5 barn och du är ensamstående dessutom. Så du har mycket behov av struktur. Det är också liksom en skillnad att jag har bara 1 barn, och jag tänker att även 2 barn är ganska enkelt i jämförelse. Så att jag har ju mycket mer utrymme att inte ha struktur och bestämda regler. Eftersom vi bara är 3 i vår familj, så har vi mycket större möjligheter att, ja, men hela tiden hålla på och resonera om allting. Vilket kan bli ganska jobbigt ibland. Men eftersom jag inte har någon struktur själv, så passar det mig ganska bra att kunna vara ganska så här ostrukturerad i familjen också. Ja. Men det är också en skillnad, tänker jag. I många länder så har man ju generellt större familjer. Och då kanske det också kräver lite andra saker än om man har de här små kärnfamiljerna. Jag vet inte. Ja, men jag tänker också så här att vårt sätt att leva som familjer formas av strukturerna i samhället. Så ett samhälle som är uppbyggt på ett tvåförsörjarsystem skiljer sig åt mot ett samhälle som bygger på att en arbetar hemma och en arbetar utanför hemmet. I
den andra modellen, om man säger ett annat system än det svenska som bygger på att många kvinnor är hemma och tar hand om barnen och familjen. Där har man ju tid och möjlighet att umgås med andra kvinnor som är hemma med sina barn och sina familjer. Man har mostrar och fastrar och mormor och farmor och så vidare och så vidare. Och man har sin mans släktingar. Om man nu lever i den typen av familjekonstellation då. Så att ja, det skapar helt olika förutsättningar för de liv som man vill leva. Här är vi så otroligt upptagna av vår arbetstid och vårt arbetsliv i vardagen. Så att allt det andra kommer lite i skymundan runt det, tänker jag. Jag slänger in en kommentar här. Så det är också Willemin, jag kan inte uttala det nederländskt, jag Willemin, ja, som skriver att det finns olika sätt att ha struktur, tror jag. Tid, temperatur. Ja, det vet jag inte riktigt, flow. Men absolut, jag tänker att om jag får en litet stickspår här, så folk kan ju ofta tycka det är svårt att så här veta vad man ska prata om. Det är svårt att prata svenska, och vad ska man också prata om? Alltså det som vi diskuterar nu tycker jag är ett alldeles utmärkt samtalsämne. Jag tror det finns väldigt många svenskar som inte alls skulle ha några problem om man nu får chansen att fråga någon eller diskutera med någon. Att liksom fråga hur funkar det i er familj, och hur gör ni med fritiden, hur gör ni med hushållsarbetet? Jag menar, det är ett bra samtalsämne för att liksom förstå kulturen bättre och också... Ja, men också få syn på att människor gör på olika sätt och tänker på olika sätt. Även om vi tar 10 svenskar, så kommer det finnas väldigt olika idéer och sätt att leva sina familjeliv. Så ja, jag tycker det är intressant. Det är aldrig någon som frågar mig i alla fall. Det är aldrig någon som liksom förhör. Alltså, det skulle vara ett utmärkt sätt att intervjua en svensk person lite. Att, ja, men, hur funkar det i din familj? Okej, ni har bara ett barn. Vad konstigt, men hur ser er vardag och ert vardagsliv ut, till exempel? Ja, men det är ju jätteroligt. Det frågar jag faktiskt ofta, både liksom kompisar och främlingar som jag möter. Mina barn tycker att det är jättejobbigt. Det var en övergång till han läkaren, vad hette han nu? Han pratade ju faktiskt om vardagslivet. Paul, ja. Precis. Så vad var det han berättade i filmen? Han pratar ju just om själva livspusslet. Vad betyder det? Livspussel handlar mycket om hur man får ihop ekonomin i familjen, vem som betalar vad, vem som hämtar och lämnar, vem som lagar mat, handlar och så vidare, städar och tvättar. Det här är ju viktigt att man fördelar på ett rimligt sätt som fungerar för alla i familjen, för annars så kommer det knastra. Det blir väldigt svårt att leva tillsammans om man inte har överenskommelser som fungerar för alla i familjen, helt enkelt. Det behöver finnas balans. Och den balansen ser då ut på ett annorlunda sätt om två jobbar än om en jobbar hemma och en jobbar utanför hemmet. Jag har ju, jag kan ta det som exempel, jag har väldigt mycket vänner från just Syrien då. De berättar ju ofta att de har fått göra om sitt familjeliv och möblera om i fördelningen av arbetsuppgifter hemma efter att de kom till Sverige. Och efter att båda börjar arbeta heltid och att barnen börjar på förskola och skola. Och det förutsätter liksom att båda kan handla och städa och diska och tvätta och laga mat. Allt vad man nu behöver göra för att få ett hem att fungera. Och att det tog sin tid innan man hittar nya former för att få det här att fungera. Ja, intressant. Nu får du en privat fråga här, så du får svara på den om du vill. Ja. Hur har du balansen som mamma med 5 barn utan man?
Hur har jag det med balansen? Jag har ju tagit det mesta av ansvaret för allt kan man säga runt ekonomi. Jag har jobbat och jag skjutsar till och från förskola, fritidsaktivitet och så mycket. Så det har varit väldigt intensivt såklart. Så någon vidare balans kan jag inte påstå att jag har haft förrän ganska nyligen då jag knuffade över ansvaret, en del av ansvaret på pappan då. Så att nu finns det en balans där vi båda tar hand om barnen och har delat upp ansvaret lika. Så nu har vi barnen 50% av tiden vardera. Så då blir det en balans. Hur gör ni? Har ni vecka vecka eller hur funkar det? Nej, det har vi inte, utan vi har dem 2 dagar, 2 dagar, 3 dagar. Så den här veckan så har jag dem måndag, tisdag och fredag, lördag, söndag. Och veckan efter så är det tvärtom då. Så det Klassiskt. fungerar bra när barnen är mindre. Klassiskt samtalsämne för att det är så många som är separerade och skilda och sådär så att det är bra frågor att ställa. Jaha, hur gör ni då? Har ni varannan vecka eller har ni på något annat sätt? Det brukar man alltid prata med skilda, kompisar som är skilda. Ja, du fick en liten shoutout där. Jag har två barn själv och tycker det är inte så lätt ibland och jag har bara två respekt. Vi kämpar alla med vårt. Jag vill slänga in den här. Jag läser den här. Det är en ganska lång kommentar som egentligen handlar om, men det är intressant ändå. Så det är, jag ska kolla, det är Esmres. Jag kan inte uttala det exakt, men i alla fall. Mina barn går i skolan, men där finns inga svenska barn som har svenska som modersmål. Hur ska mina barn lära sig svenska utan svenska barn? Hur ska jag fungera med integrationen när barnen är barn, de växer utan varandra? Så hur ska det bli matchen när de är vuxna? Ja, jag är orolig för det och min framtid och samhället. Så jag tyckte det här var en så pass allvarlig kommentar så att jag vill ta in den även om det här är en mycket större fråga än en familjeliv egentligen. Fast det handlar ju också om familjeliv på ett sätt. Det gör Det handlar ju om det som Hajar och jag pratade om förra gången, om segregationen i samhället där olika grupper inte träffar varandra och inte pratar med varandra och sådär. Så har du någon kommentar till detta? Jag tänker ofta att vi som vuxna, oavsett vilken bakgrund vi har, ofta rör oss i ganska slutna kretsar. Vi umgås med människor som liknar oss själva i väldigt hög utsträckning. Och min erfarenhet är att när vi vågar bryta de här mönstren och faktiskt aktivt söker oss till människor som kanske inte liknar oss själva och är nyfikna, så händer mycket. Det är inte så svårt att få kontakt med människor som vi kanske föreställer oss. Så jag tror ju på att bygga band, som sagt, bygga vänskapsband själv. Och då tar man liksom på ett naturligt sätt med sig barnen in i det här. Nu kanske jag pratar för mycket utifrån mig själv, men jag har varit väldigt nyfiken på hur man lever sina liv i olika delar av världen och i olika samhällen i Sverige också för den delen. Och har liksom sökt mig dit för att lära mig mer. Och mina barn har varit med på den resan och då tvingas de att lära sig umgås med nya människor också. När det gäller den här frågan om att barn, vad skrev hon eller han, att de inte lär sig svenska i skolan. Nej, att någon typ av segregerat bostadsområde där inte barnen har svenska som modersmål så att de har inte så många så att säga,
Vad kallas det nu igen? Vad är det för alltså vanliga svenskar som klasskamrater? Vad är det politiskt korrekta ordet nu igen? Jag har glömt. Ja. Ja, skitsamma. Du fattar. Ja. De har föräldrar som inte pratar svenska och har inte pratat svenska hemma. Så att... Precis. Alltså, de möter så pass många barn som kommer från varierade bakgrunder ändå. Jag har jobbat mycket i segregerade områden och det är ganska svårt att under ett helt liv inte möta människor som inte liknar en själv. Och man kan ju vidga den här zonen genom att åka iväg med barnen och låta dem delta i aktiviteter på andra håll än i det området där man bor själv. Även om det är svårare såklart. Så säger man. Majoritetssvenska var ordet jag letade efter. Ja. Absolut, och man kan ju vända på det. Det kanske är större problem för till exempel min son som växer upp i ett ganska homogent område där det inte är så blandat. Och hans klasskompisar och sådär. Han träffar väldigt många som är ungefär lika honom. Liksom, så att, jag menar inte att liksom förringa eller tala ner problemet. Det är klart att det är ett problem. Men problemet, alltså det finns ju problem på olika sätt med det där. Så att det är komplicerat och det är svårt att... Om du är då, du får vara den optimistiska i den här liven. Jag får nog säga att jag själv skulle nog ha ganska svårt att ta mig ur en situation. Vilket som, alltså jag tycker inte alls det är så där lätt som du säger personligen. Det handlar ju som person så att säga. Att jag är också nyfiken, men jag är mycket blygare och tycker överlag att det är så där klurigt att ta mig över den typen av gränser som finns i att man befinner sig i någon grupp och så ska man söka sig ut till människor som man upplever tillhör en annan grupp. Så att det kan vara svårt om man är liksom försiktig och rädd och blyg, så kan det där vara svårt, tänker jag. Och är man som du är det kanske lättare. Alltså, jag är ju också rädd för nya människor. Men jag är också rädd för att de ska tycka att jag är en knäppis eller att jag inte är okej, att jag är lite konstig, att jag säger fel saker och så vidare. Men jag tänker ofta så här, vad är det värsta som kan hända? Om jag kommer dit och är en knäppis, ja då har de haft en rolig stund den dagen. Så får jag bjuda på det. Och de flesta skrattar inte åt den, utan de försöker förklara. Kanske tänker så här, ja, jag ska visa det. Ja, men faktiskt, folk är ganska hjälpsamma, upplever jag generellt sett. Att de tycker om att hjälpa till och förklara. Människor förklarar ju hellre än de lyssnar, i min upplevelse. Var det något annat Paul sa som du tycker att vi ska plocka upp? Han hade ju lite olika teman där med livspusslet och föräldraledighet och ekonomi pratade han om också. Ja, just Paul och Karin då, de har ju provat lite olika modeller för hur man fördelar ekonomin hemma. Allt från att de hade haft liksom var sina konton och delade på räkningarna till att de slutade med att de samlade pengarna i en pool och betalade allting gemensamt. Och det här kan ju vara lite provocerande kanske till och med för några och kontroversiellt för andra. Och jag själv som har levt i en muslimsk familj vet jag att det finns en muslimsk norm som säger att mannen är försörjaren och ska stå för liksom alla basala omkostnader. Och om kvinnan arbetar, ja, då har hon rätt att behålla de här pengarna själv. Och i en normsvensk familjekonstellation så skulle ju det vara jättekonstigt. Men det finns naturligtvis med familjer som lever så även i Sverige. Det gör flera av mina nära vänner har den fördelningen. Så att det här är också någonting som man behöver prata om och kommunicera runt. Så det finns liksom inte en lösning som fungerar för alla, utan man måste prata om de här sakerna väldigt tydligt. Mm.
Jo, men jag märker ju det, jag är ju SFI-lärare, men jag har ju mest nybörjare så att mina elever, det är nog mest männen som pratar om det, men de kan ju prata om det här. På något sätt kan vi liksom ta upp det här med liksom att vara den som tar hand om pengarna och så, men sen har ju inte vi tillräckligt mycket gemensamt språk för att diskutera det vidare. Utan vi kan kanske i bästa fall notera att det är olika och kanske att det upplevs som ett problem, men vi har ju inte liksom tillräckligt mycket svenska eller något annat språk för att, så att säga, utveckla diskussionen. Så det hade varit intressant att göra. Jag har liksom inte så mycket input mer än att jag förstår att det är olika och att vissa tycker att det är svårt att förstå vårt system kanske, eller vårt sätt att tänka kring det. Ja, och jag tror att det viktiga är att man verkligen tittar på det och förstår att det finns inte ett rätt sätt, utan det finns olika sätt bara att lägga upp det här. Att man återigen då behöver titta på hur blir det balans för alla i familjen, så att livet fungerar för alla i familjen. Det måste, eller det är bra om det är det som är målet. Absolut. Jag tycker det var intressant det här för att han i liksom, jag tror många har bilden av att det är väldigt jämställt i Sverige och på vissa sätt är det nog det. Men sen finns det ju en annan bild som handlar om att man vill vara jämställd i Sverige. Men i verkligheten så är det inte riktigt så. Nej. Liksom jag kan känna lite på olika sätt att på vissa sätt, som han hade varit pappaledig så här, så att vi har ju ett barn då, men jag har varit mer pappaledig med min son än min fru har varit, så liksom, jag tog ut mer föräldraledighet till exempel. På det sättet lever jag liksom upp till bilden då. Men sen på andra sätt kan man känna mig som det här, vi vill vara jämställda i vårt förhållande och i vår familj så att säga. Men sen är det likväl förbannat min fru som gör mer och tar mer ansvar. Och vi har liksom lite olika syn på hur vi vill ha det och har väldigt svårt att riktigt komma överens om vad som ska göras, när det ska göras, hur noga det ska göras och sådär. Och jag tror att liksom, jag är ganska typisk på det, att även om ja, alla inblandade vill vara jämställda så är det inte så himla lätt att få till det i verkligheten. Precis. Och jag tror att det kan vara en myt som kan vara bra att bryta lite grann, att alla svenskar skulle vara så himla jämställda, för det tror jag inte vi är. Nej, men all statistik visar ju att det inte är så, att vi är inte jämställda. Så det är ju inte bara någonting som du och jag tror, utan vi vet ju att vi inte lever jämställt i Sverige. Vi har inte samma förutsättningar och arbeta eller engagera oss i annat än familjen och jobbet och så vidare. Jättestora skillnader, ekonomiska skillnader mellan kvinnor och män. Så att vi har mycket att jobba på om vi har det som ett mål att vi ska leva ungefär likvärdigt. Inte likadant, utan likvärdigt. Det kan vi ta en egen live och diskutera de distinktionerna. Det är komplicerat. Ja, alltså jag tänker att vi ska sluta vid 20.00, så det är 7 minuter kvar ungefär. Vad heter det? Jag slänger in där, Ulrik sa det här om att han säger att problemet är att det är de majoritetssvenskarna som behöver integreras i det nya Sverige, inte de nya svenskarna. Och det är en komplicerad diskussion, säger jag. Den är intressant att ha, men det är nästan som den diskussionen lär vi fortsätta med i Träna svenska. Ja, Det är mycket. jag tycker att Ulrik har en viktig poäng i det faktiskt. För att vi, när säger vi nu då, så menar jag majoritetssvenskar som lever och arbetar och har en hyfsad inkomst. Är ganska blinda generellt för andra sätt att leva än det sättet som normsvensken lever på. Ja, på så många sätt. Jag tappade tråden. Du fick en bra fråga här. Vad betyder jämställd? Jämställd betyder att
man har lika förutsättningar och rättigheter att leva och engagera sig. Det handlar om hälsa och livsvillkor, ekonomi och annat. Hälsa. Precis. Ja, men om vi ska avrunda lite och blicka framåt. Så den här filmen handlar om familjeliv. Och när vi får tid så är väl meningen att, att det ska bli en ny filmvisning och en livesändning om nästa film, eller hur? Ja, precis. Och nästa film i serien handlar om utbildning och utbildningssystemet i Sverige. Och där är ju faktiskt du med i den filmen. Ja, jag var med i första filmen också. Ja, men det var ett kort klipp. I nästa film så är du med och pratar om SFI bland annat. Just det. Mm. Ja, ett skäl att titta på den. Mm. Om man inte får nog att falla. Nej, precis. Det skulle ju vara lätt hänt i och för sig. Okej, så att, men vi vet inte riktigt. Vi gör, annonserar om det och lägger upp den filmen när vi har tid. Mm. Så blir det en ny live om utbildning i Sverige. Och det är jättetrevligt med alla som kommenterar och frågar. Men det skulle vara roligt med ännu fler frågor och kommentarer, eller hur? Ja, det tycker jag också. Ja. Det är någon som skriver så här, jag vill gärna prata mer om det är möjligt. Ja, det är hon som skrev om segregationen och det där. Esmres. Den långa kommentaren. Ja, okej. Ja. Men då fick hon in den frågan där. Ja. Mm. Ja, men ska vi nöja oss med det eller? Eller har du något du vill tillägga? Nej, men som sagt, innan nästa filmvisning och nästa live så vore det jättefint om man försöker titta på filmen, fundera över vilka frågor som uppstår i relation till filmen och skicka in frågor och funderingar. Det går ju att kommentera, både att själva livesändningen går att kommentera i förväg och filmen som finns i gruppen går att kommentera i förväg. Så att det är ju bara att lägga en kommentar att jag tänker på detta eller jag undrar detta eller vad betyder detta. Det måste inte vara något komplicerat eller så. Nej, att det var en enkel fråga om ett ord eller någonting någon säger i filmen eller sådär. Mm. Eller om man tänker något lite mer utvecklat. Mm. Jo, jag tänker också så här att om man tittar på den här sändningen i efterhand så kan man faktiskt kommentera och skriva frågor i kommentarsfältet, så kan vi kika i efterhand och skriva svar. Och andra får jättegärna kommentera och skriva. Vi är ju bara två av alla 30 000 här i gruppen som tycker och tänker saker. Precis. Så är det. Ja, men då ska jag i alla fall återvända till min lilla familj. Har du någon familj hemma hos dig eller? Jag har 3 stycken barn här hemma som gärna vill åka bada. Så jag tänkte dra med dem till en fors här och kasta dem i vattnet. Okej. Okay. Ni som lyssnade på min live innan handlade om vatten. Vi pratade om ordet fors där. Så du ska till en fors alltså? Jajamensan, den är helt galen. Underbart. Det är någon på här, var lägger ni ut filmen? Filmen finns i gruppen. Den är utlagd i förrgår. Så du kan söka på den, tror jag. Ja, det är bara att leta i flödet, i Facebook-flödet. Precis, så långt ner är inte. Nej. Mm. All right, men åk och bada med dig då. Så. Det ska jag göra. Ska jag slappa eller någonting? Vi badade igår. Ja, tack så hemskt mycket Marielle. Ja, tack. Och, vi ses snart igen, tänker jag. Hej då. Ha det så gott. Hej.